hämta faktiskt imorgon. Båtsen är hämtar jag på måndag. Allt annat tryck, de hinner idag. Vilken låt får dig att vara helt bönnärnast? Hur känns det? Det är lite att inte göra mer än ett mål alltså. Va? Det är jävligt att inte göra mer än ett mål. Till mentala skäl. Tack för att du är med oss varje morgon. Kolla efter istället en naken park i varje svensk stad. Kan man inte kunna gå in i en park utan att behöva riskera en nakenchock? Vi ska ta tillbaka den svenska synden. Ja, vi hör att du säger det. Du är med oss varje morgon. Jag vet. Har du ett bra svar på den frågan, då är goda nyheter. I alla fall, om du är en sån som vill leva väldigt länge. Jag ska berätta.